Nästa talare tror jag är känd för många av oss. Hon är meteorolog och tidigare väderpresentatör på TV4. Men idag så arbetar hon med varumärkesbyggande och speciellt då med rörlig bild. Välkommen upp på scen, Tone Bäckestad. Tack så mycket för att jag fick komma. Fantastiskt roligt att få vara här med er. Det har varit en väldigt bra start på dagen. Får jag bara fråga er som är bak där. Är det okej att jag rör lite på mig eller vill ni att jag ska stå kvar här i ljuset? Här i ljuset, ja. Okej. Bra, då gör vi så. Det var lika bra att fråga om det med en gång. Fantastiskt kul att vara här som sagt. Det har varit en inspirerande dag så här långt tycker jag. Och jag tycker det är väldigt roligt att jag har fått frågan om att komma här. För jag tycker själv att video är ett sådant fantastiskt redskap. Och jag hoppas att jag kan vara med här på att lyfta det här ännu lite mer för er som är här idag. Jag brukar att säga att video är det enklaste, bästa och billigaste sättet att bygga ett varumärke, attrahera nya kunder och sälja mer. Men det betyder inte att video bara är effektivt när man ska attrahera nya kunder, bygga ett varumärke eller sälja mer. Video är effektivt oavsett vad man gör. Och det sägs att en video på en minut uppskattas motsvara cirka 1,8 miljoner ord. Och att människor hellre vill titta på en video än att läsa en text, det gäller alla människor. Och som vi hörde tidigare här idag, att bilder bearbetas ungefär 60 000 gånger snabbare än en text. Det är orsaken till varför ni ska använda video. Så nu är jag nyfiken, hur många använder video idag? Ganska många. Bra, jag körde en enkät här för inte så länge sedan. Och det som var lite intressant var att flertalet när jag körde den här enkäten sa att de inte använder video per idag. Och av de som svarade på frågan, vad tycker du är svårt med video? Så svarade 95% en av de här fem. Minst en av fem. Att komma igång, att veta vad jag ska säga, vilken utrustning jag behöver. Och så har vi den här tekniska biten, redigering och YouTube. Och hur jag ska få människor att hitta mina videor. För en sak är ju att göra en video. Men du vill ju också när du först har gjort en video, att folk faktiskt ska titta på videon. Och den här svaren var ungefär samma problem och utmaningar, frustrationer som jag själv upplevde när jag började med video efter TV då. Började med video. Och för trots att jag då hade mer än 12 år framför en TV-kamera, jag har kört mer än 1000 livesändningar, jag har över 100 timmar på en scen framför människor, så hade jag ingen aning om vad jag skulle göra, vad jag skulle börja någonstans, vad jag skulle säga. Vilken utrustning jag behövde, eller precis det som jag sa, hur jag skulle se till att människor kunde hitta mina videor. Det enda som jag visste, det var att video är vår viktigaste form för kommunikation per idag, och det blir bara viktigare och viktigare. Och att om jag ville stå ut från mängden och kunde bygga mitt varumärke, attrahera kunder och sälja mer, så var jag tvungen att lära mig video. Och för mig så kom resultaten när jag var villig att gå utanför min komfortzon. Efter 12 år framför en TV-kamera så var jag ganska trygg i min roll där. Men där hade jag ett team. Allting var perfekt. Jag hade någon som fixade ljus, någon som fixade ljud. Jag visste exakt var jag skulle stå. Bilden blev fantastiskt bra och så vidare och så vidare. Och bilden kom ut till människor. När jag började med video själv hemma, så hade jag inte det här teamet runt mig. Jag var tvungen att då komma fram till hur ska jag göra. Och som sagt, resultaten för min del kom när jag insåg att sättet att använda video på ett smart sätt var att jag var tvungen att göra videor som inte var perfekta. Alltså människor är inte intresserade av perfekt. Det behöver inte vara tv-kvalitet. Men det ska vara tillräckligt bra. Och det viktigaste du gör med video, det är att hjälpa människor. Alltså utgå från att what's in it for me? För att titta den och bygga relationer. Som för så vidt också polisen pratade om här. Det som de gör under tiden och efter den här livesändningen.
att man svarar på kommentarer. Du gör inte en video, laddar upp den till YouTube eller Facebook eller whatever. Och sen så är du tyst. Du får kommentarer, du ska vara aktiv, du ska svara på kommentarerna och du ska bygga en relation. Därför så tänkte jag gå igenom, och nu använder ju väldigt många av er video, men jag tänkte ändå så gå igenom det. Varför video? Hur du får succé med video? De största misstagen? Vad du behöver för att komma igång? Och lite om YouTube som är ditt, vad ska jag säga, ditt digitala team. Så varför video? Jo, vi har varit inne på det, och det är ju väldigt naturligt. Vi dras naturligt nog som människor mot ansikten. Och när vi pratar så förmedlar rösten oerhört mycket information som du aldrig får fram via en text eller via en bild. Rörelse vet vi att skapar intresse. Det är ju detsamma som man är i ett rum. Och det är en TV som står på, så dras automatiskt blicken mot TV eftersom det är rörelse där. På samma sätt som om du sitter någonstans och det kommer en person och går förbi dig, så lyfter du som oftast blicken eftersom rörelse skapar intresse, du vill se. Och så har vi där här, han härliga killen här, känslor som smittar av sig. Och det är det, den här kombinationen då, bild, ljud och rörelse, som gör video så unikt. Och så är det, det här applicerar inte nödvändigtvis till er, men jag ska ändå ta den med, för det är 64% större sannolikhet att människor köper efter att ha sett en video. Om det är 64% mer sannolikt att människor köper efter att ha sett en video, så är det med stor sannolikhet väldigt stor chans att de gör det du ber dig om i en video. Och så når du människor i alla sociala kanaler, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, alla de här. Och så har vi den här, som väldigt många glömmer. Väldigt många ser på YouTube som en kanal där det finns roliga filmklipp. Och det är det. Det finns säkert miljontals filmklipp på YouTube. Men YouTube är en sökmotor. YouTube är världens näst största sökmotor efter Google. Och YouTube ägs av Google. Det gör att Google lyfter allt innehåll som är video. Eftersom Google äger YouTube. Google är intresserad av att vi tittar mer på rörligt material. Med andra ord, rörligt material lyfts i också hos Google, förutsatt att du gör det på rätt sätt. Mot slutet av det här året så förväntas 74% av allt innehåll på nätet att vara video. En siffra som inom de fyra nästa åren förväntas att öka till 82%. Det vill säga att 4 av 5 av allt vi lägger ut på nätet kommer att vara video och rörligt material. Så vad gör du då för att få succé med video? Det viktigaste det är att vara naturlig, vara dig själv. För du är bäst när du är dig själv. När du är precis den du är. Och det är en fälla som väldigt många går i, framförallt när man precis börjar med video. Det är att man tittar på andra som har gjort video kanske väldigt länge. Och så tror man kanske att man måste vara på ett visst sätt, prata på ett visst sätt, sitta på ett visst sätt. Du är du. Var dig själv och prata precis så som du skulle göra om du pratade till en kompis. Det är då du kommer till att nå ut som bäst. Och var engagerad. Det är inget som är tråkigare. Det finns så, som sagt, miljontals videor där ute. Och det är inget som är tråkigare än att titta på en video där personen som pratar inte använder någon ansiktsuttryck. Det är helt dött. Pratar monotont. Det händer ingenting. Man måste ändå vara som du skulle vara när du då sitter, som sagt, med en kompis eller familjemedlem eller vad som helst. Du använder dina händer, du använder rörelser, du pratar, du använder rösten på olika sätt för att förtydliga ditt budskap. Gör det på samma sätt när du gör dina videor och var engagerad. Så det är viktigt att veta vem du pratar till. För vem du pratar till beror ju väldigt mycket då på hur du lägger fram ditt budskap. Så vet vem du pratar till. Och så ska jag ta med en liten sak. För kanske någonting av det viktigaste som jag lärde under min tid på TV4. Det var ganska tidigt i min karriär, så var jag på en konferens för meteorologer och TV-presentatörer i USA.
Och som en del av den här konferensen så var det en panel på scenen. Det här var meteorologer och väderpresentatörer som hade jobbat i branschen mellan 20 och 25 år. Och den här seansen, den hade ett fokus, och det var att de här personerna, de skulle ge sina fem bästa tips till oss som var där. Alltså, vad har de lärt sig under sina långa karriärer? Det var fantastiskt mycket bra som blev sagt. Men en ting som jag tog med mig och som blev lite av ett mantra för mig efter att jag kom hem, det var när en kvinna som hade jobbat 25 år på CNN sa så här: den gången du går in i en sändning och känner att du inte är beredd att ge 100%, hitta ett annat jobb. För samtidigt som video är fantastiskt bra på det sätt att du kan nå ut till människor på ett fantastiskt sätt, du kan connecta, du kan liksom skapa en relation, så läser människor dig så fantastiskt gott. Och desto mer man är framför en kamera, desto mer lär människor att känna dig. Jag kan ta ett exempel från tillbaka på min tid på TV4. Det var en relativt trist händelse som hände i mitt liv. Som gjorde att jag väl var lite präglad när jag gick in i sändning. För jag fick veta det här 14:00. Jag skulle ha sändning 7:00. Men man tar ändå på sig den här proffsiga och kör på som vanligt. Man har relativt mycket erfarenhet. Så man kan ju ändå liksom fixa det här. Jag tror jag fick i alla fall 10 mejl från människor som undrade: är allt okej? Du såg lite ledsen ut. Och jag trodde att jag hade liksom ett riktigt, jag vet att jag inte har något pokeransikt, det är många som har sagt, men jag trodde ändå att jag var rätt duktig på att ta på mig, klä på mig den här rollen som jag ändå har när jag klev in i studion och bara köra min grej. Så ta med dig att samtidigt som video är väldigt fantastisk, så är det viktigt att när du ställer dig framför den här kameran, om du känner dig lite låg eller du inte riktigt har den här energin eller känslan, gör någonting för du ställer dig framför kameran eller sätter dig framför kameran. Sätt på med lite musik eller meditera eller gör det som du känner att du behöver bara för att komma in i den här stämningen och ha den här känslan, för det du ska, det är att ge någonting till den som är på andra sidan. Så se till att du laddar dig själv lite så att du, när du går in där och pratar till den här kameran, så har du rätt bra med energi. Och väldigt kort är, din energi är faktiskt nästan viktigare än vad du faktiskt säger i dina videor. Det gäller framförallt om du har en sån typ av video där du pratar rätt mycket till kameran. Där du inte har så mycket andra bilder eller liksom bilder av omgivningen. Där är det, din energi är faktiskt nästan som sagt viktigare än vad du faktiskt säger. Och så tänk på det här. Som jag sa tidigare, what's in it for me? Tänk hela tiden på den som sitter på andra sidan. Återigen drar jag tillbaka till min tid på TV4. Jag skulle kunna gått in i sändning när som helst och pratat om hur mycket som helst som gäller väder. Saker som intresserar er noll. Jag skulle kunna prata fronter och högtryck och lågtryck i detalj nästan. Men ni skulle inte vara intresserade nödvändigtvis. För det handlar inte om mig. Det handlar om er som sitter på andra sidan. Därför så var alltid mitt fokus, och vi fick en väldigt bra av han som var nyhetschef på TV4 när jag började, så gav han oss en väldigt redaktionell frihet. Som till exempel, jag sa det här till de som jag åt lunch tillsammans med, att om jag kom in till jobbet och jag såg okej, de fyra nästa dagarna så är vädret ungefär så här, händer inte så jättemycket, men här dag 6 och 7, okej, det ligger långt fram i tid. Och prognosen är osäker, men det här är en utfartshelg. Typiskt många som ska ut på vägarna. Och det kommer in ett kraftigt lågtryck med mycket snö. Fare för halt väglag. Okej, skippade dag nummer 3 och 4. Hoppa över ibland då till dag 6 och 7. Bara för att orientera om det här är det som kan komma att hända. Så att man ser till att människor följer prognosen. För det är jag som sitter på informationen. Så tänk på alltid det. What's in it for me? Alltså som tittare på andra sidan. Viktigt att du planerar dina videor. Alltså vad du vill säga, vad vill du uppnå med den här videon? Vad gör du med videon? Vad vill du som sagt uppnå? Är det någonting människor ska känna efter videon? Är det någonting de ska göra efter att ha sett den här videon? Så planera med tanken, vad är syftet med den här videon? Och så är det viktigt att skapa förtroende. Och förtroende, det skapar du genom att få ögonkontakt med dina tittare.
Och här är också ett ganska nybörjarfel, men också att många använder videos. Nu har, gör ni troligtvis inte det här, men det är ju att man tittar mera, framförallt om man använder en mobil eller också man använder en mer ordentlig systemkamera, så har man en flip-out-skärmen. Så blir det att man tittar väldigt gärna på sig själv. Man vill bara se att allting är okej, okay, att man ler snyggt, liksom, att man fortfarande sitter okej. Okay. Så kom ihåg, titt in i linsen och försök att titta igenom linsen. Inte bara på linsen, för då stannar din blick här. Men försök att titta igenom linsen så att du faktiskt möter ögonen till den som sitter på andra sidan. Så det är viktigt att ha, det är så pass många filmer där ute nu, att det är viktigt att ha tillräckligt bra kvalitet. Det behöver inte vara proffsigt, men tillräckligt bra ljud, det har blivit sagt tidigare. Ha en extern mikrofon, det är väldigt bra när man också använder sin mobiltelefon. Fast det är bra mikrofon på den, så är det ändå viktigt att ha en extern mikrofon som du kopplar in i telefonen om du använder den som kamera. Och att du har bra med ljus. Och kom ihåg att vi alla är nybörjare till en början. Vi alla började någonstans och så blir man bättre och bättre. Om det är någon som fortfarande inte riktigt har kommit igång med video, så kan man ju också tänka på att det kan vara nyttigt att kolla lite på YouTube till exempel. Kolla in några som har väldigt många abonnenter, alltså följare på YouTube. Och så ser man på de här fantastiska videorna, sån som den till höger med Refolio här, väldigt känt i USA eller egentligen över hela världen. Hon kör en hel del onlinekurser. Om man ser skillnaden på den som är till vänster, som jag tror är från 2009 eller så, precis när hon började göra videor. Hon kör skickar alltid ut en video varje tisdag där hon svarar på en fråga från en tittare. Om man ser på skillnaden till vänster, då satt hon med sin lilla Mac i knät hemma i den lilla lägenheten i New York. En del år senare så tror hon har ett team på 6 personer, 7 personer som jobbar tillsammans med henne. Ett helt studio, andra som redigerar, etc. etc. Så det är viktigt att inte titta på nuläget, för att ha tagit tid att komma dit. Om man till exempel går på YouTube, så kan man sortera videor efter den som blir lagt till, alltså senast, alltså för längst, vad heter det, längst tillbaka i tid. Och så tittar du på dig och så kan du se hur det såg ut när andra människor började och hur det har utvecklat sig. Väldigt inspirerande. Som sagt, skapa dialog. Ställ en fråga. Och stilla när du ställer en fråga i din video, gärna under videon. Se till att du också svarar, att du är där och kommunicerar och svarar tillbaka. Att du skapar den här dialogen, för det är så du skapar relationer. Kort om de vanligaste misstagen och hur du undviker de. En av de vanligaste misstagen är att man inte förbereder sig. Tänker att jag ska göra en video. Man ställer sig eller sätter sig framför kameran, trycker record och så pratar man på utan egentligen riktigt mål och mening. Och det blir sällan bra. Så planera dina videor och som sagt, tänk igenom. Vem är videon till? Alltså, vem är målgruppen? Vad är syftet? Vad vill du uppnå? Vad är poängen med den här videon för den här målgruppen? Och om du har planerat att göra en del videor eller du har väldigt mycket du vill säga, så kan det vara smartare att dela upp din video i flera kortare videor som omhandlar samma tema. För fast det till exempel på YouTube så får du poäng. Alltså din video kan ranka högre och få mera poäng hos YouTube om den är längre, förutsatt att människor tittar under hela videon. Men för video generellt så är ju vi orkar helt enkelt inte att titta på saker och ting över så väldigt lång tid. Så en video som sträcker sig över 10 minuter kan ofta vara svårt att få människor att titta på hela videon. Så det kan vara smart att hellre göra lite kortare klipp. Och så är det den här att vi försöker vara perfekta. I vår strävan efter att se proffsiga ut, så tar vi oss själva på alldeles för stort allvar och så blir vi lite tråkiga. Det kan vara viktigare att vara sig själv. Vero Sweet Hobby, hon är väl ursprungligen, hon pratar spanska, följer henne på YouTube. Hon gör massor med kakor, tårtor och så vidare. Hon är helt fantastisk, helt totalt sig själv framför kameran. Och det är det som har gjort hennes succé. Hon har gått ifrån att ha relativt få följare och få som följare ser hennes videor till att ha bara skyrocket under ganska kort tid, tack vare hennes personlighet och att hon är totalt sig själv.
Och så är det den här som jag sa där med kameran, att man glömmer att titta in i linsen men man tittar på skärmen istället, och så blir man lite oengagerad och så blir man lite självupptagen och så får man inte riktig kontakt med tittaren. Så den är det här, titta som sagt in i kameran, genom linsen, skapa kontakt. Och så är det med kvalitet som sagt. Dåligt ljud eller bakgrundsljud eller dålig belysning är väldigt negativt för videor. Så se till att ha tillräckligt bra kvalitet. Och det som jag sa tidigare, följ upp om du lägger upp en video, du har en fråga eller du får kommentarer. Det gäller Facebook, YouTube, oavsett. Svara, skapa dialog, ställ frågor, prata med människor och var engagerad. Vad behöver du för att komma igång? Det enda du egentligen behöver, det här. Det är en mobiltelefon, det är ett fönster, det är ett stativ. Vi ser om fönstret snart dyker upp. Där dyker fönstret upp. Och en mikrofon. Har du ett fönster, ställ dig mot fönstret. Det har jag gjort här. Här har jag filmat. Det är inte med mobil, det är med ett systemkamera. Men då här sitter jag bara vänt mot ett fönster. Så här bra belysning blir det. Så kan du alternativt göra... Den ska egentligen rulla. Ska jag trycka en gång till? Ett enkelt tips för att få bra belysning över hela ansiktet, det är att du tar fram en bit aluminiumfolie, en bit tejp och något du kan fästa aluminium på så att du får den i korrekt höjd så att den reflekterar ljuset ifrån fönstret tillbaka på den här sidan av ansiktet. I mitt fall kommer jag till att använda dörren som är här på min vänstersida. Och det är på den jag kommer att tejpa upp den här aluminiumfolien. Och så måste jag bara justera lite så att jag ser till att aluminiumfolien reflekterar dagsljuset snyggt tillbaka på den här sidan. Så här ser du hur mycket mer jämn belysning den blir på hela mitt ansikte istället för bara den här sidan. Så här såg det ut utan aluminiumfolien. Och så här ser det ut med aluminiumfolien. Det jag försökte förklara här var alltså om du då inte har möjlighet att sitta med ansiktet rakt mot ett fönster men du får in ljuset från den här sidan så är det väldigt lätt att den ena sidan blir mörk, får lite skuggor och då kan du ta hjälp av som sagt aluminiumfolie som du klistrar upp på någonting, stativ, en kontorstol, en dörr, vad som helst. Så kommer ljuset in, reflekteras tillbaka på ditt ansikte och så gör du bara som jag gjorde, tittar in i kameran, då får du lite hjälp av den och så justerar du till du får riktigt bra belysning tillbaka. Ett alternativ och ett snäpp upp, det är att köpa en extern ljuskälla. Jag har den här lilla saken här. Lilla, men den är liten. Enkel att ta med sig. Och det är lite orsaken till att jag köpte den här. Jag hade några stora lampor tidigare. Men det var så bökigt. Mycket grejer för att få upp det här och roddande. Och sen så ska man ställa bort det någonstans. Jag hade inte något eget rum att filma mina videor i. Så jag köpte den här. Den heter alltså Diva Ring Light. Den är med en dimmer som gör att du kan justera ljusstyrkan. Som gör att du kan då filma väldigt olika belysning. Och då använder jag egentligen bara den här lampan. Och den är enkel då att ta med sig. Den finns också så att du kan antingen använda ström. Eller du kan koppla den till ett batteri så du kan använda den utomhus. Här har jag satt den på ett litet stativ som gör att jag som oftast har den på skrivbordet. Eller på matbordet hemma. Och så sitter jag och filmar där. Och om man kommer dit än att man önskar att köpa till exempel en ring light så som den här är som är väldigt populärt. Så om du inte går från den här som heter Diva Ring Light Nebula, den kostade mig 4000 spänn cirka inklusive frakt från USA. Så det är några pengar. Men det finns väldigt många olika på marknaden. Så om du ska köpa en annan, gör research. För jag fick en fråga förra veckan från en kvinna som sa, men Tone, behöver du flera ljus nu när det börjar bli lite mörkare ute? Jag bara, nej, jag känner att det här funkar bra. Hon bara, ja, men den räcker ju inte riktigt. Jag bara, nej, men jag tycker väl ändå att den funkar bra. Och så kollade jag vilken lampa hon hade. Och hennes lampa, den här består av många små LED-lampor som du inte ser på den här lilla tyget som är utanpå. Som gör ljuset lite softare. Men min består av 640 små LED-lampor. Hennes består av 240. Det betyder att min är nästan tre gånger så många. Vilket betyder att min är ju betydligt starkare. Det är därför den kostar också mer. Så kolla noga innan ni köper och inte bara titta på priset. Som sagt, det enda du egentligen behöver det är... Jag kommer upp lite sådär. Det är den här grejen. Men så kan du då köpa till antingen en ring light och en systemkamera om du vet att du ska köra lite mer filmer allt efterhand.
Det var en fråga här lite tidigare och det blev svaret på det här med musik och sånt, alltså var man hittar musik någonstans. Jag tänkte jag skulle ge ett par exempel ytterligare utöver det som blev sagt tidigare. Audiojungle.net har mycket bra musik. Också här kan du välja kategorier, finns i olika prisklasser. Men där kan du söka de som sagt lite på vilken typ av stil du önskar på musik. Jag har använt det några gånger. Och sen en annan en som heter bensound.com. Också den har jag använt några gånger när jag har ville ha någon musik som jag vet att jag skulle kunna tänka mig att använda lite flera gånger gärna. Kostar ju några kronor så beror ju alltså kanske upp emot en $15-20. Lite beroende på hur lång sången är och så vidare. Men det är i alla fall två platser ni kan titta. Så finns det ett par ställen så ni kan hitta helt gratis royalty free bilder som ni bara kan använda. Det är bland annat pexels.com och unsplash.com. Här finns det bilder som ni kan ladda ner, högupplösta bilder som ni kan ladda ner helt gratis och använda i era videor för att liksom mjuka upp, och det blev sagt lite tidigare liksom att det händer någonting i videorna så att ni fyller på med lite så kallad B-roll eller extra bilder. Fick frågan om grafik och infografik till lunchen. Så då tog jag med den här. Väldigt kort om det med som sagt infografik. Här Canva.com, här finns det väldigt många olika mallar. Jag bara visar här hur man enkelt kan göra för de som inte känner Canva. Väljer en mall. Finns många olika du kan titta på sidan där. Så väljer du den du vill ha. Och sen så kan du ändra både typsnitt, färger, allt du vill, och sen så laddar du ner den här väldigt, väldigt enkelt sätt att skapa snygg grafik utan att behöva ha några design eller kompetens eller vara duktig på så sätt med det som har med design att göra. Klickade på också en annan där, och det finns en många olika mallar, men den här är för YouTube, alltså miniatyrbild till YouTube till exempel. Enkelt sätt om man vill skapa en miniatyrbild till YouTube till sina videor. Återigen, man kan ändra texten, ändra till det typsnitt man brukar ha, ändra färg. Ni ser att jag ändrar till guld för det är mina färger som jag använder. Plockar in en bild, drar den in till Canva. Lägger, så såg jag att det där pekade åt höger. Så då drar jag bara texten över till andra sidan, hämtar in bilden, lägger den in. Och så ändrar jag lite på texten igen så att det ska se ut i förhållande till så som jag brukar designa mina, alltså med mina färger. Och sen så laddar du ner den här grafiken. Så Canva är fantastisk för att göra massa olika typer av grafik. Det kan vara broschyrer, vad som helst finns där på Canva. Använder den hela tiden. Som sagt, YouTube är ditt digitala team. Video fungerar som ditt digitala team och jobbar för det 24 timmar om dygnet. Och det gäller oavsett om du ska sälja någonting eller inte. Du är ju ute efter att människor ska hitta dina videor. Och det betyder att det är viktigt att då veta vad, förutom om det är informationsfilmer som ni bara vill lägga ut, så är det nog troligtvis också en del filmer ni vill lägga ut därför att ni tänker att det här är information som är viktig. Och då kan det vara viktigt att tänka igenom vad söker människor efter på Google och YouTube som stämmer överens med den här informationen som ni vill lägga ut. För ni vill ju se till att när människor är inne, för de går inte nödvändigtvis in på er hemsida eller vet vilken kanal ni har där ni har era filmer. Folk går på YouTube och Google och så söker de. Därför är det viktigt att era filmer dyker upp när människor söker. Och att man därför laddar upp filmer också på YouTube och på blogg och hemsida så att man faktiskt får upp det här och sökordsoptimerar så att videon faktiskt, eller att människor faktiskt hittar videon när de söker på Google och YouTube. Jag lärde mig själv det här för inte så väldigt länge sedan. Och det är extremt stor skillnad på hur mina videor dyker upp nu. Och hur många som ser mina videor och alltså hittar mitt material överlag. Nu jämfört med, säg, 9 månader sedan. Extremt stor skillnad. Eftersom jag lärde mig att jag måste ge en titel på videon som är, passar ihop med vad människor söker efter. Jag måste sökordsoptimera, keywords och så vidare. Och lägga in den som sagt både på blogg och på YouTube. Och det som jag visade här på Canva, att du gör en snygg miniatyrbild. Så att människor ser direkt, inte bara här i titeln. Att faktiskt när människor tittar på bilden så ser de direkt vad den här videon handlar om. Och då är det ju inte sån kalles middag.
Alltså där är det ju någonting som är intressant som triggar människor till att faktiskt klicka på den här videon som ni vill ha i den här titeln både under men också på den här bilden. Och det som jag sa lite tidigare, det här med att ha, alltså skapa dialog. Försök att ha en, om det är en video som ni vill nå ut till människor med och som ska beröra på något sätt. Försök att ha en, som det kallas call to action, att du får människor att göra någonting. Antingen är det att klicka på en länk eller att kommentera under videon. Eller det är att läsa en annan artikel så du ber dem att klicka på den länken. Vad som helst, det du vill uppnå som sagt med din video. Var tydlig i videon med vad du vill att människor ska göra och säg det. Ha en tydlig call to action om vad de ska göra. Är du anmäla sig till en konferens, var tydlig. Säg vad de ska göra, hur de gör det, men var tydlig. Och så är det att dela i sociala medier. Och precis som Jon han från Kungälvs kommun sa här tidigare, så är det om du ska ladda upp en video på YouTube, så är det väldigt viktigt att du ser till att du, när du laddar upp den, att det händer så mycket som möjligt inom de 24, uppemot 48 timmarna efter att du publicerade din video. Då rankar den högre både på Google och YouTube och det är större sannolikhet att den här videon faktiskt hittas av människor när de ändå är på Google och YouTube. Så ser det ut att en blank bild. Och här, kort, det här var det jag gick igenom. Varför video? Hur du får succé med video, största misstagen, hur du undviker dessa, vad du behöver för att komma igång och sen YouTube, alltså ditt digitala team. Och med det är jag klar för frågor. Tack Tone. Det var rappt. Det var mycket spännande. Ja, vi hade ju, alltså jag visste ju att jag kunde prata lite längre, men ändå så var det så här, oj, nej, det är bra att prata. Det här var ju video ur varumärkesbyggande, men jag är helt övertygad om att det var massa tips och råd. Jag såg massa telefoner uppe som fotade en massa. Jag har ett par frågor till dig. Bra. Jag tänker så här. Du har jobbat inom tv. Du har ju valt det. Men vi har ju kanske ibland den här utmaningen med att få folk till att bli trygga framför kameran. Mm. Har du något tips kring det? Hur kan vi jobba med medarbetare eller med chefer för att de ska liksom känna sig bekväma? Det är ett par saker som är viktiga. Det är ju att det är svårt att bli duktig på någonting oavsett vad man ska göra och känna sig trygg på det eller bekväm med det första gången man gör det. Också andra och tredje gången. Man måste öva. Så en ting som kunde vara nyttigt, det är ju faktiskt att göra några videor som man inte nödvändigtvis publicerar, men man gör hela processen. Och så har man liksom gjort allting, både med att man gör videon, pratar till kameran, man redigerar den, så man får testa hela så att man vet hur det fungerar, om man ska redigera själv då. Men att den inte lastas upp någonstans, för då har du fortfarande den där känslan att åh, men gud, det är ju ingen som behöver se det här, så du kan fortfarande liksom, ja, göra bort det lite grann. Och sen så är det ju det som man gärna säger när man börjar att filma, det är ju det här med att man ska prata till en kamera, det är ett dött medie som står precis framför dig, det är svårt att prata till den. Några vet jag använder att de hänger upp en bild över vid sidan av en god väninna, en god kompis, ett man, hustru, whatever, deras barn. Och så tänker man på den personen när man pratar till kameran. Och igen då, som på TV4, det skulle vara rätt lätt att kunna, fast man har erfarenhet, att bli skitnervös egentligen om man gick in i studio och tänkte att åh, gud, jag har en miljon människor som tittar på mig. Alltså det är rätt lätt att då bli lite mer stressad över det. Så tänk på det här som en person. Alltså det är ingen kamera, men det är en person som du pratar till. Och se den bilden framför dig, att det är den här personen. Och då lyser du troligtvis mer upp själv också om du klarar att tänka på den kameran som den här personen. Tack. Vi har ju kommit rätt så långt med rörlig bild i offentlig sektor i Sverige. Hur är det i Norge, vet du det? Åh nej, vet du vad, det har jag ingen aning om. Vi har säkert kommit längre. Ja, det tror jag också. Garanterad. Det är säkert så. Vi hade ju ett antal dagar här idag. Allting handlar om offentlig sektor. Vad tar du med dig från den här dagen? Fastnade det för något speciellt för dig om det här som vi pratade om här idag? Jag tycker det har varit mycket spännande. Det som jag har sett är liksom de här filmklippen. Jag fastnade mycket för den här användningen och så man kan se hur man kan använda video för att berätta om vad som görs till exempel inom kommunen och så vidare. Jag gillade det här med de hästarna och människorna som fick rida igen och vad det betyder. Och
som du sa, fast jag har kanske mera vad ska jag säga, mot ofta privat sektor när det gäller det med video, så är det egentligen detsamma. Du vill förmedla ett budskap, och det är det som är min poäng. Och så måste du tänka på vem som sitter på andra sidan. Vad behöver du då för att uppnå det du faktiskt vill? Och det du vill är ju att skapa någon kontakt. Det är det, oavsett om det är den med hästarna eller vad det är, så är det att förmedla någonting som ska ge någonting. Om det är en känsla av positivism, alltså att man blir lite glad eller att man ska få mer kännskap. Det är ju, du vill dela med dig av någonting. Precis, det är så pass starkt i det här mediet, så att det finns hur mycket effekter och fördelar som helst. Mm. Med det, tack så jättemycket. Tack själv. Tack så mycket. En applåd för Tone. Vad var det?